Oj, suck. Hej på er allihop. Nu är jag tillbaka i rutan. Hade ett litet uppehåll från kameraprylarna förra säsongen. Det var rätt skönt att slippa tänka på det. Men många gånger så önskar man att man hade kameran med sig när man fick någon lite finare. Men idag i alla fall så ska jag ut på Vikaviken. Jag var här i söndags, jag och Tommy, då fick jag två små bara, hade vi flera napp. Tommy fick en liten och en abborre. Så idag var det rätt bra väder. Det ska bara blåsa mer då, men jag tänkte jag ska väl passa på innan det blir för mycket vind. Så där är grejerna. Det är bara att packa upp och kasta i. Så får vi väl hoppas att det nappar. Så vi packar upp grejerna och så tar vi en liten tur. Jag är klar. Nu ska vi stimma lite. Det här fågellivet, det är helt underbart. Nu sitter den. Det är en abborre. Det var det inte alls det. Ett litet kräk. Loss. Den var inte stor eller? Simma iväg då. Åh. Det var ju absolut trevligt att få den, men den var liten. Men fan så gött väder då. Jaha. Ding, ding, ding. Äntligen någonting som är lite större än den förra varvan. Åh, det där var ju riktigt skönt. Oh, det känns tungt det där. Åh, hoppla. Fan, ett par kilo kanske. Ohoho! Klump. Kul. Då får vi hoppas att allting håller. Oj, det var åt helvete för mycket. Hej, Fröken. Det där var hur trevligt som helst. Jävligt trevligt. Jag upprepar det. Jävligt trevligt. Vad fan är det tomt?
Fan, jag ser att det här länge nu. Men till slut så kom den upp. Kom, se. Oj, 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 oj. Så är hon så där jävla glad att se mig. Vilket jävla nå. Man är inte liksom riktigt van. Åh, kolla in den magen. Det var en liten tjockis. Fan, vad dyr. Hej då. Fan, vilken dålig rutin man hade på saker och ting. Men det var trevligt. Så, ska vi se hur det här känns då. Oh, jag knyter nog om. Nej, nu tar vi och ror lite jigg tillbaks. Nu ger jag upp. Det här känns som en abborre. Mm. Nej, det är ingen idé att säga någonting. En liten gäddsnipa då. Ja. En liten slips. Det borde du kunna fixa själv. Inte det, inte. Då hjälper vi till lite då. De är söta. Då var vi tillbaka där vi startade. Ja, vad ska vi säga? Tre fiskarter i alla fall uppe i båten. Hade några napp till. Bra seg. Jag vet inte hur länge jag varit ute här. 2-3 timmar kanske. Ja, typ ish. Ja. Kanske blir en liten film då. Vi får se. Men tack och hej så länge då. Hej då.